Hej! Kul att vara här. Jag ska prata om detta. Karin Kamner heter jag, kommer från Inceptive Stockholm. Mitt specifika intresse, saker som jag tycker är väldigt kul, det är beteenden. Och just nu, verkligen agila beteenden. Vad är det för någonting? Och det tror jag kommer prägla det här lite grann. Jag gillar ju trots allt struktur. Man kan ju få för sig att jag kanske inte gör det. Men jag är också en riktig strukturtant. Så vår lilla 10-minuters agenda ser ut så här. Jag har itererat i min presentation efter att jag gjorde agendan. Så att det är två punkter här som har bytt plats. Amöban kommer komma efter den perfekta organisationen. Yes! Jag tänkte säga faktiskt någonting om min bakgrund. Ni kanske lyssnade på Niklas, såg det här nyss, som snackade om sin agila resa igår. Min agila resa började inte alls inom IT, utan började faktiskt när jag startade som lärare för barn med autism och andra typer av psykiatriska funktionsnedsättningar. Det var en verksamhet som var entreprenörsdriven, liten, väldigt snabbväxande, och där jag på slutet var rektor faktiskt. Och den här verksamheten lärde mig, alltså det gav mig verkligen hårda läxor om agilitet. Bland annat, man kan aldrig förvänta sig att saker ska vara som det var igår. Och kanske inte ens för en liten stund sedan. Med barn med autism så energikurvorna där liksom kan loopa flera gånger på en dag. Så det gällde verkligen att ta varje möjlighet till att göra någonting bra. Ständig omprioritering. Det kunde ju gälla inte bara över en vecka eller en månad eller en dag, utan samma där, inom samma lektion. Ständig hypotesprövning. Man visste aldrig riktigt hur de här barnen skulle fungera när de väl kom på plats och satt i grupp. Och i den här skolledningsfunktionen så alltså våra organisationsscheman, de sprack liksom som senast vid novemberlovet varje år. Alltså oavsett egentligen hur de såg ut. Så det här behövdes, det var verkligen en verksamhet där vi behövde jobba med förändring konstant. Och hur står man ut med förändring? Och någon typ av dynamisk organisation. Det som jag ska snacka om, det tar sitt avstamp egentligen i två spaningar. Den ena att världen blir mer och mer komplex, det snackar vi mycket om. Och den andra är en upplevelse av att vi samtidigt pratar väldigt, väldigt mycket om organisation. Att vi hyser någon slags förhoppning till att det kommer att rädda oss ur diverse fällor. Komplexitet beskrivs bland annat i de här två olika typerna av modeller som också säger någonting om hur vi kan tänka oss att vi ska hantera komplexa förutsättningar. Men samtidigt så verkar det inte som att det verkar helt enkelt som att det är svårt att leva som vi lär. Madeleine Albright har sagt följande, bland annat när det gäller utmaningar mot demokrati. Att vi faktiskt inte kan, vi kan inte agera så som vi har gjort tidigare om vi ska kunna möta de utmaningarna som demokratin står inför. Varför är det så himla svårt då, om vi nu vet vad vi ska göra? Jo, jag är också väldigt intresserad av hjärnan. Och för hjärnan så finns det egentligen två snabba lägen. Det är hot eller belöning. Och det är till och med så att hjärnan tolkar, alltså är saker inte direkt belönande, då kommer vi att likställa det som hot. Alla raka liksom, ansiktsuttryck här inne, neutrala, det kommer ta min hjärna 8 sekunder att bearbeta att ni kanske inte tycker illa om mig, utan att ni kanske faktiskt bara lyssnar. Och när det gäller komplexitet och oförutsägbarhet, då fattar ju hjärnan jättesnabbt så här, det här är ingen muffin. Utan vad kommer den att göra? Jo, den kommer känna så här, jag är hotad. Vad gör jag då? Jo, här måste vi se till, lite som Anna snackade om, fight or flight. Vi måste börja preppa oss för att vi har ett hot vi måste bemöta. Så vi skickar ut stresshormoner i kroppen. Adrenalin och kortisol. Och de gör ju dessutom att vi faktiskt blir mindre öppna. Vi vill ha mer kontroll. Vi möter alltså någonstans instinktivt komplexitet genom att bli mer rigida. Det är mänskligt att vilja styra upp när man känner så här, nu blev det här oförutsägbart, nu blev det här komplicerat, komplext.
Men när vi då går in i det här, vi vill liksom styra upp, vi vill överblicka situationen, vi vill organisera oss, så vill jag säga någonting om så här, ja visst, det är bra att organisera, det är en hygienfaktor, men den perfekta organisationen, det tror jag att vi faktiskt kan glömma. Och jag har någon slags bevisning som är någon typ av antibevisning nästan, eller kontrabevisning. Utgår från en situation som jag tänker att ni alla känner igen. Här har vi liksom den kanske den mest optimerade organisationen i världen. För att säg det klassrum globalt i princip som inte ser ut så här. Det här måste ju vara framitererat som den liksom perfekta organisationen. Vi har någon typ av liten teamkonstellation. De fungerar också tillsammans i lite större tribe, klassammanhanget. Vi har lite olika verktyg för visualisering. Vi har en ledare, minst en ledare kopplad till den här triben, och den ledaren i sin tur, läraren, är kopplad i team vidare. Vi har också bestämda arbetspass, liksom längden av dem. Men om det här är en perfekt organisation, varför ser det då så olika ut? Jo, därför att det inte är organisationen, inte formen som gör om vi får den här gynnsamma situationen eller inte, utan det är hur väl vi får eleverna att bete sig. Att de gör beteenden som gynnar lärande och trygghet. Så strukturer av olika slag, de ger en viss beteendedesign, men det säger inte allt. Utan det som faktiskt avgör framgång är vad vi sen gör. Amöban var från början ett internskämt i den här väldigt snabbrörliga organisationen som jag befann mig i, och insåg att ja, men man kanske kan lära sig någonting av det här, den här liknelsen. Om man inte känner till vad en amöba är, så är det, här är NES förklaring på en amöba. Den har ungefär 2 miljarder år på nacken, så någonting måste den ju liksom vara bra på. Någonting måste göra rätt, så att säga. Bland annat så är amöban, hela den liksom har inte en fast form, och den har en förmåga att när den ser något gott så bara fullkomligt väl liksom vräker den sig över möjligheterna. Och det tänker jag är någonting vi kan ta med oss, att titta på vad som kan vara gott för er att käka upp, så att ni vet det gemensamt. Den är prestigelös, den kan sträcka sig i alla möjliga riktningar som verkar nyttiga och goda, och kommer liksom att helt kunna ställa om och överväga alla möjligheter. Att jag gick dit igår, det spelar faktiskt ingen roll idag. Dessutom har den en helt otrolig förmåga att alla, eller liksom hela den här organismen, kan sträcka sig efter någonting gott i alla riktningar samtidigt. Det vill säga, innovation och värdefångst, det sitter faktiskt inte i en roll eller i en avdelning. Den formar sig utifrån behovet. Och det här tänker jag om man då kan fundera på. Är det faktiskt möjligt att organisera sig dynamiskt? Vad skulle det i sådana fall kräva? Och här föreslår jag att vi lägger vårt fokus ganska mycket. Vad kräver det att kunna ha en dynamisk organisation? Takeaways från idag. Det som jag egentligen säger är, lägg mindre tid på att hitta organisationsperfektion. Fokusera mer på görande och själva beteendet. Strukturer ger ju som sagt en viss beteendedesign, men det säger inte, det gör inte, det vi gör i stunden är mycket, mycket mer avgörande för framgången. Kolla på vad som faktiskt gynnar er och det som ni gör. Amöban är lite grann en, ska man säga, en påminnelsemetafor, för att vi inte hela tiden ska behöva definiera beteenden på detaljnivå. Men det påminner oss om att säga, okej, jag ska ha ett amöba-mindset. Vad kan det innebära? Öva förmågan att låta formen vara dynamisk, helt enkelt. Tack!